jag lägger in här. Killar, det här blir väldigt liknande förra träningen vi körde. Vi kör gula, gröna, blåa, svarta och så röda här.
Backa. Röda linjen är här. Okej, ni vet vad ni ska göra, va? Driva pucken. Svänga med pucken. Låt puck och klubba gå först i svängarna. Stor vändare ska slunka bort. Ställ dig sist. Nej, jag stod här först. Ja. Sluta bråka, det spelar väl ingen roll, alla kommer att lika. Stor sväng, tillbaka vägen. Går ni mot mål, en av oss kommer att agera back. Först kör ni utan, Sandan har kört andra varvet, kommer en av oss att agera back. Och ingen kommer att komma förbi oss. Mål. Jag hoppas att ni... Aj, kör! Tänk på puckhantering. Jag lovar ett tal. Aj, kör!
Kan det, okej? Okay? Jag visste hur man ska göra. Jag kan inte. Ja, det
kan visa man ska göra. Prova också visa. Ni ska köra också. Och sen försök hålla avstånd lite grann så att det inte kommer så tätt. För jag hinner inte med i mitten. Jag kan stå här och så slår ni två passningar med mig. Och sen börjar ni där så blir det lite längre. Och sen vad är det här? Nej. De passar två gånger va? Baklänges. Så får ni några extra passningar. Vad ska ni tänka på när ni skjuter mot målet då? Skjuter mål? Göra mål? Ja. Ja, hur tänker man då? Om man ska göra liksom mål? Siktar och sådär. Ja. Jag menar skjutit stanna för att mål för att ta returen. Precis. Det är inte alltid den går in utan stanna framför mål. Åk för att ta retur. Skjut och sen ta retur. Kör. Man väljer vilket håll man vill. Och så passa. Du ska före! Jo!
Här! Det är bra grabbar, men försök att tänka på att göra det högt upp i något fall. Den hela övningen går ut på, precis. Nu ska vi in ner till David. Är ni törstiga, Gela? Ja. Nu får ni dricka efter träningen. Det blir så. Nu får ni ha sina kvar. Nu får ni dricka för en liten. Nu har vi ett skridskostark, Gela. Nu ska vi köra skridskor.
första två vändarna nu. Bara sitta i köttbullen. Hitta balansen, komma ner med rumpan ända ner till hälarna. Jag vill inte veta om någon tävling, Filip. Så max två skär. Så sätter vi oss i köttbullen till andra sidan. Kom igen. Det var tre skär där. Fyra på alla.
då vill jag inte ha några händer i sen. Det lyssnar du också. Vill jag ha båda händerna på klubban. Alltså hockeyställning runt i svängen. Titta på mig. Kommer in här. Vi startar, kan du ställa dig där borta? Tack. Vi ska köra baklänges. Vi vill ju ha hockeyställning hela, på hela baklängesvaret. Vi kör baklänges och ser runt alla däck. Här nere. Och blicken typ på mig här när vi när det känns läge. Kör. Och så startar vi baklänges. Kom igen. Kör på dem. Jag kan vinka lite till. Sista vännen mot Lundsson. De är lite djupare till. Många har åkat ut från det här uppe. Fast hade bra blick. Det var ingen som hade blick i isen. Upp till blicken och så kom det lite djupare. Så man är med på att få en passning. Eller skjuta direkt. Starta baklänges. Kändes det bra? Ja. Hur kändes höftöppningarna? Lätta! Var de lätta? Ja, men de är kluriga. Ni åker med och säger till er. De är kluriga. Tänk på det jag sa. Ni övar ju för att bli bättre själva. Ju mer ni själva känner att ni vill göra det, desto bättre blir det. Nu ska ni åka till henne. Tjena! Ja, det är passningsmål här. Vad ska man tänka på då? Passa mycket. Passa mycket. Hålla upp blicken. Vad sa du? Hålla blicken uppe. Hålla blicken uppe, Alex. Jag ska inte säga, men kan du dela in laget? Ja, jag kan dela in laget. Hårda pass vill jag ha. Följa med spelet. Ja. Annars kan man inte göra mål. Alla anfaller, alla försvarar. Det handlar hela tiden om att... Behåll rörelse och fart på skridskorna. Okej?
Hårda pass och inte stå i klump, eller? Svarta, tre stycken blåa här på isen. Jag vill! Jag vill! Hallå, Felix! Felix, du vinner! Du ska gå! Nej! Jo! Pucken på match. Du gjorde bra, du pratade också och sa hej. Man står inte så här, eller hur? Man har ju klubban i isen. Pass! Det är något att släcka med att bara ha klubban i isen så här och visa med hela kroppen att man vill ha den. För ibland vill man ju inte att motståndaren ska veta att man vill ha pucken. Då kan det räcka med så. Man kan stå bakom någon och är tyst. Thank you.
iväg nu. Bra kämpat, Fille Hampus! En bra försvar, Alex! Mycket bra, Hampus Mia! Svart högt! Håll igen! Krigare idag. Riktigt bra. Det spelar ingen roll hur stor och stark och snabb och bra den andra spelaren är. Visa dem vem ni är. Ni ska hoppa upp. Inte dem. Spelar ingen roll vem som har snyggast frilla, eller? Det är den som har mest... Vem har snyggast frilla här då? Det är jag. Nej, den som har mest vilja. Du har ingen hår. I slutändan är det den som vinner. Alltid. Bra kört, svarta. Ner i hörnan. Blåa. Uppställning här. Anders! Sami! Du bara... Lebellia! Du bara... Thank you.
Kasa längre. Eller det är tre, det är tre. Bra. Kom igen, Albin! Kom igen, Albin! Kom och kör! Härligt, bra kört gubbar. Bästa matchen idag. Samla in lite. Eller alla av. Samla puckar. Lyssna på grabben nu. Har grabben sagt åt dig att plocka puckar? Va? Har grabben sagt åt dig att plocka puckar? Så att hoppa upp med er. Ska få skydden. Sluta! Theo.